Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi prata om smink som jag av någon anledning har ångrat att jag har köpt. Jag är inte världens biggest fan utav bashing videor eller negativa videor, men ni har bett om en sån här så otroligt mycket. Så let's do it. Sist jag gjorde den här videon så var det jättelyckat, ni tyckte det var jättekul. Och jag tycker att det är väldigt viktigt att lyfta att allting är inte bra. Jag brukar ha en ganska positiv approach. Jag tror att mycket av det sminket som jag inte tycker om, det tycker någon annan om av någon anledning liksom. Det finns ju en del saker som inte jag tycker om som en bästsäljare liksom. Så, jag tycker att det är väldigt viktigt att ta upp. Och idag tänkte jag prata om 10 saker som jag ångrar att jag har spenderat mina pengar på, helt enkelt. Och jag tänker att jag börjar med någonting som kommer att raise some brows. Alltså verkligen, det här är Charlotte Tilbury's Glow Gasm Beauty Light Wand. Och det här är i färgen Peach Gasm. Den här är helt vansinnigt populär på TikTok bland annat. Den är jättedyr. Jag har contour wanden, jag har highlighter wanden. De är fenomenala. Skulle köpa dem alla gånger i veckan. Skulle köpa om dem, skulle betala mer än vad de kostar. Men jag tycker inte att den här, det är inte riktigt bara en blush, utan det är typ en hybrid mellan blush och highlighter. Jag tycker inte att den här är värd prislappen. Jag har liksom, idag så har jag spelat in en video med ett av mina favoritbudgetmärken, Barry M. Den här kostar typ 60 spänn. Den är liksom lika bra eller bättre än Charlotte Tilbury's Glow Gasm. Om man vill ha den här väldigt lystriga effekten utav ett krämrouge, då tycker jag att du ska ta krämhighlighter och det krämrouget som du har och blanda själv på handen innan du lägger på. För att jag, nej, alltså jag ångrar att jag köpt den här. Med det sagt, jag använder den jättegärna, jag tycker att den är jättefin. Men jag tycker absolut inte att det är någonting som ni behöver spendera era pengar på. Det gör jag bara inte. Jag tycker att det finns så mycket bättre produkter där ute. Och jag tror att det är så mycket som jag tror att ni skulle tycka om mer än den här. Men det sagt, den är jättetrevlig. Sen hatar jag ju också, det är en sak att ta med. Hatar jag också förpackningarna på de här. För att oavsett om det, det är en sån här liten skruv av och på. Oavsett hur rätt man har, så hamnar det alltid saker i locket. Så man slösar väldigt mycket produkter. När de börjar ta slut sen och det är mycket luft i den här, då spricker den till slut. För att jag har gått igenom 2 eller 3, nej, jag är nog på min 3:e flaska nu. Den här varianten utav highlighter beauty wanden. Alltså de heter ju då, gud jag kan inte sluta ta i mitt hår. Jag vet inte om jag ska ha luggen, låt det vara Margareta. Det här är, eller vad heter det, beauty light wanden highlighter. Jag ska sluta. Den är superfin, alltså wow, den heter Spotlight tror jag, färgen som jag har. Det är bara att söka på kanalen så kommer upp. Den är helt fantastisk, värd varenda krona som ni lägger på den. Och nu kan inte jag sluta ta i håret för att jag nämnde det för mig själv, fuck yeah. Så, inte värd prislappen, superfin men inte värd prislappen. Sen pratade jag faktiskt om den här i min förra, eller om det var förra sån här smink jag ångrar att jag köpt. Det här är Hydro Grip Eye Primer. Jag vill köra lite retraction att jag faktiskt tycker riktigt bra om den här på ställen där jag har torrfläckar. Till exempel ett tag, ni ser att jag har ett munsår här. Och ett tag hade jag som en torrfläck här med eksem över min kind. Och då la jag liksom den här där för att återfukta lite extra, förstår ni? Innan jag la min bas. Och den har funkat jättebra till det. Så jag vill bara för det första ge en retraction för det. För att det pratade vi om i den videon. Om ni har några tips hur ni använder den här. Och ni kom through, alltså den är jättefin. Men på grund av att jag inte tyckte om den här, så köpte jag den här. Och det här är Smashbox Photo Finish Hydrating Under Eye Primer. Och det här är alltså en, ja, vad ska jag kalla det då? Ja men det är en under eye primer helt enkelt. Det är typ som en hybrid mellan lite lyster och en ögonkräm. Den här, jag gillar den inte. Alltså jag kan inte beskriva, jag kan inte beskriva vad det är, jag ska ta ut lite här, som jag inte gillar med den. Men den får typ alla mina concealers att lägga sig i fina linjer. Och jag tror att den är, ni ser den har inte heller jättemycket lyster i sig. Den är väldigt återfuktande men den har nog också ganska högt innehåll av silikoner. Och det är inte negativt, jag är inte anti-silikoner på något vis. Den luktar också typ ingenting, vilket är skillnad mot de andra jag har testat. Men den har så mycket textur, eller liksom, den är så tjock i sig. Vad la jag den ens där? Den är så tjock i sig att det gör att min concealer och sånt creasar. Så I did not love it. Med det sagt så har jag älskat den på precis samma sätt som Milk's Hydro Grip på andra ställen. Där jag liksom har behövt då preppa lite extra. Så ett användningsområde, ja. Favoriter, absolut inte.
Jag la det där. Ni som var oroliga att jag skulle sluta tappa saker för att jag flyttade till ett större rum. Nej. Ingen oroa sig över. En produkt som jag verkligen tyckte initialt om. Men jag vet inte vad som har hänt med tuben. Det här är Tarte's senaste foundation. Det är deras Cloud Coverage Shape Tape Blubbly. Och den här var jättefin på. Jag tyckte jättemycket om den, om jag inte missminner mig liksom i första intrycket. Den finns på kanalen. Och jag använde den en del och tyckte om den. Men nu kakar den bara på mig. Den flikar. Det spelar ingen roll vilket solskydd eller vilken primer eller vilken moisturizer. För att jag testat flera då, för att jag var rädd att det liksom bara var en mix som jag inte tyckte om. Men den pillar och den lägger sig fruktansvärt i torrfläckar som jag inte ens visste att jag hade. Och jag är jättechockad över det. För jag tyckte om den jättemycket initialt. Och jag vet inte vad som har ändrats. Jag vet inte om tuben är plötsligt blivit dålig. Den har ganska kort... såhär när man har öppnat en life, alltså shelf life liksom. Det är bara 6 månader, men det är ju inte så länge sedan jag köpte den. Men det är ju om den har legat på lagret ett tag innan liksom, och jag vet inte om det har kommit in lite luft eller sådär, men någonting har hänt med den här, och det gör mig lite ledsen, för att jag kanske bara använt den 5-6 gånger utanför dun liksom. Ofta sminkar jag ju mig hemma här ganska mycket, för typ någon kort reel eller någon kort TikTok eller någon live eller någonting. Men lämnat dun med den här har jag kanske gjort den 4-5 gånger. 5-6 gånger förresten kanske. Och de 3 första gångerna, superfin. Sen så händer någonting och jag vet inte vad. Så I'm very sad about that. Jag vet ju, jag är ju negativ och ni får ju tycka att jag är elak då. Men jag ångrar ju verkligen att jag köpte alla saker från Kajas ögonskuggssläpp. Jag vet att jag pratat lite om det tidigare och att jag har liksom avhandlat det här ämnet. Men jag känner att jag typ måste ta med någonting kontroversiellt i den här videon. Ni måste få bli arga i mitt kommentarsfält. Nej, vad ska jag? Ögonskuggsprimer tycker jag inte om under några omständigheter. Jag förstår inte. Det här är typ, den här är väldigt lik nu när jag... Nu bara för att jag sitter här nu och tänker på, nu slängde jag iväg den där Smashbox under eye primern. Den här är väldigt lik den i konsistensen. Den har liksom det här tjocka, silikoniga, oljiga, jättekonstig. Jag förstår inte hur det här ska prima för någonting. Det är liksom inte så en ögonskuggsprimer funkar. Så det är mer den här som jag är såhär, men gud, varför har jag lagt pengarna på det här? Ögonskuggorna känner jag ju annars, du vet, såhär. Men jag har fått några fina looks av dem, de är väldigt mjuka. Och framförallt så tror jag att de har jag visat tillräckligt att ni har fått ett mervärde av det. Alltså att ni har lärt er någonting eller tagit med någonting eller varit typ såhär, nej men... Ja, men förstår ni vad jag menar? Alltså ni har fått någonting utav den contenten. Ögonskuggsprimer är ju bara dålig, den tycker jag inte att ni ska köpa. Men ögonskuggorna kan ju passa andra människor än mina behov. Alltså någon som gillar väldigt mjuka ögonskuggor, någon som älskar singelskuggor och så. Det här är bara inte min grej och jag gillar dem inte, jag tycker inte att de är bra. Jag tycker faktiskt att det här är en av Kajas absolut sämsta släpp. Och... Ja, nej. Jag vet inte vad jag ska säga om det, men ögonskuggsprimern skippa 100%. Absolutely. En ögonskuggspalett som jag däremot gillar, men som jag tycker är ett waste of money, är Viseart. Jag köpte den här. Det här är Viseart's Dark Mats. Och jag tänkte den här blir perfekt att djupa upp mina andra paletter med. Men jag använder aldrig den här. För det första, den är jättefin. Varje skugga av de här på sig själv skulle jag kunna göra en look med. Men när jag tittar på den här, allt jag ser är, vad fan ska jag göra med dig? Eller allt jag tänker på är, vad fan ska jag göra med dig? Jag har andra Viseart-paletter som jag tycker jättemycket om. Formulan är helt fantastisk, men de är väldigt, väldigt dyra. Och jag ångrar verkligen att jag la så mycket dyra pengar som jag har hårt jobbat för på en palett som jag blir så otroligt oinspirerad av. Och jag blir ledsen av det, att jag blir så oinspirerad, för att den är väldigt fin. Men jag vet inte, jag bara tittar på den här och bara, vad ska jag göra med dig? Vad ska jag göra med dig? Nu tror jag att jag ska utmana mig själv någon dag här i veckan och bara, nu ska jag göra en sån jävla banger look med den här. Men jag ångrar definitivt att jag la mina hårt ihoptjänade pengar med till på den här paletten. Om ni har sett så har jag gjort ett jättestort solskyddstest på Instagram som kommer hålla på att löpa från några veckor tillbaka, någon månad tillbaka, hela vägen egentligen till sommaren är här. Och sen så kommer jag göra en sammanfattning på de solskydden här på YouTube. Men en av de solskydden som hittills har varit allra, allra sämst, det är Akos nya Ultra Light Sun Face Fluid. Och om jag säger att jag hade höga förväntningar på den här, alltså ni förstår inte, jag hoppas
hoppade, när den här liksom var på väg hem till mig, så hoppade jag till dörren och bara, den kommer! Men wow, den här är så dålig. Den lämnar ett, nej den är inte så dålig. Den är dålig bara. Och jag är så besviken, det är därför just den här fick dyka med här. Och jag vill också flagga för att jag har ett jättestort solskyddstest på Instagram. Så gärna och kolla där om ni letar efter ett nytt bra solskydd. För att det finns så himla många bra solskydd. Och jag har testat några riktigt dåliga, som den här, och några löjligt bra i år. Men det kommer som sagt en sammanfattning sen. Så länge ni, liksom, vad ska man säga, så länge ni önskar, det kommer nya solskydd som vi är intresserade av etc. Så kommer jag fortsätta med serien. Så den finns på min Instagram under videor, inte under reels utan under videor. Men den här lämnar ett white cast som inget annat, den är väldigt väldigt lätt. Om ni undrar vad det är som sjunger så är det min tvättmaskin som är färdig. Väldigt väldigt lätt, väldigt väldigt tunn, men lämnar ett white cast som inget annat. Och jag tycker att den också torkar ut min hud ganska mycket över tid. Och det är ganska vanligt med de här, ni hör ju. Det är ganska vanligt med de här väldigt väldigt fluidiga solskydden, att de kan torka ut lite. Men nej, inte min grej. Däremot så hörde jag att Ako skulle släppa fler solskydd nu i vår, så det kommer kanske fler Ako test men den här blev jag jättebesviken på faktiskt. Very not nice. Någonting som jag pratat om i alla fall när jag rensade smink sist, och som jag sen haft jättesvårt att släppa, för att man är en så jävla hoarder. Jag älskar ju lyx, jag tycker det är så tråkigt att jag spenderar pengarna. Men Westman Atelier är ett lyxmärke i Sverige, säljs det på bland annat Kao Parfumeri. Och sen finns det på typ Cult Beauty, så jag länkar någonting här nedanför. Och Westman Atelier är ett riktigt lyxmärke, ni ser det kommer i en sån här bougie pouch. Och det här är då alltså Superloaded Tinted Highlight. Jag vill verkligen säga att den här är så jävla fin. Men Westman Atelier är dyrt. Och sticken är fantastiska, kontorsticket, blushsticket, alltså shit, de är så mjuka och lättjobbade. Och där är det verkligen, man vill bara att det ska funka, man vill bara att det ska liksom, men den här är inte fin på mig. Det är bara så. Det är alltså en krämhighlighter som är väldigt väldigt rosa. Och den, ett, den syns typ inte på huden, det händer ingenting. Alltså jag kan lika bara skippa den här typ, trots att den är jättefin så här. Alltså om jag lägger den på mitt ansikte så en timme så finns den inte kvar. Och alltså det här är liksom inte jag heller, och det visste jag när jag köpte den här, trots att den är så dyra. Men jag ville så gärna snacka om all the hype, och jag tycker verkligen att sticken är superdundervärda. Och jag vill gärna testa mer ifrån Westman Atelier i framtiden. Men den här är Superloaded Tinted Highlight, och jag har då Po the Rose, det är inte så man säger, men alltså jag orkar inte, jag kan inte franska, jag kan inte ett ord, jag kan inte säga oui ens. Så super sad about that. Och jag har en lyxsak till som jag inte riktigt liksom, alltså jag fattar, fast jag fattar typ inte. Ni vet att jag älskar Charlotte Tilbury, jag fattar inte att jag bashar Charlotte Tilbury två gånger i den här videon. Älskar Charlotte Tilbury, jag tycker att de gör så bra produkter, framförallt basprodukter är ju typ Charlotte Tilbury, de är högst upp liksom. Men ögonskuggorna alltså, det här är Luxury Palette i Copper Charge, och de här är fina. Men de är inte värda prislappen alltså. Och jag har inte använt dem här tillräckligt. Nästa gång någon av mina vänner som gillar den här färgskalan ner kommer hem till mig, så ska de definitivt få ta den här om de vill. För de är väldigt väldigt dyra. Och de är väldigt väldigt lyxiga. Och de är snygga, det är väldigt Charlotte Tilbury. But it's not for me alltså. Det är inte för mig. Jag gillar mer vibranta saker än den här. Och jag tycker helt enkelt inte att det är värt prislappen. Med det sagt, om man har en, använd den. Alltså så är det med all smink. Spelar roll vad saker är dyrt eller inte. Om ni har det eller har fått möjligheten att få. Ibland typ så här, jag får inte säkert mystery boxes, adventskalender och så. Go for it, alltså så, men tycker det är så tråkigt att de här faktiskt inte är så fina. Och de sitter inte heller så jättebra på ögonen över tid. Och det är nästan ännu mer provocerande. För den här är inte billig. Alls, faktiskt. Och där har ni, vad jag tror, 10 stycken saker som jag önskar att jag inte spenderar mina pengar på. Det är inte skit åt helvete, allt suger. Absolut inte, några saker är. Men jag tycker inte att de är, jag ångrar liksom att jag har spenderat mina pengar på dem. Och det tycker jag är tråkigt. Jag tycker inte heller om att spendera saker på, eller pengar på saker som inte jag tycker om liksom. Men jag hoppas att ni har gillat den här videon. Har ni köpt någonting som ni har ångrat att ni har köpt, så vill jag jättegärna att ni delar med mig utav det i kommentarsfältet. Hoppas ni gillade den här videon, glöm inte bort att prenumerera. Och sen syns vi igen snart.